Hur sjukt att vi har passerat ännu ett år tillsammans här på YouTube. Ännu en säsong av mitt liv har ni fått hänga med på. Vi har varit med om så mycket det här året. Alltså det här året har på något sjukt sätt överträffat alla tidigare år. Men hörni, jag tänker att vi tar och tittar tillbaka på vad det var som faktiskt hände. Stopp. Vi måste ta det från början. Jag börjar ju 2023 i New York. Jag kan inte säga New York utan att dra till en äcklig dialekt. Men New York. Jag började året i New York. Och jag flyttade ju till New York för att få distans typ. Alltså jag mådde inte jättebra. Det var mycket i mitt privatliv som gjorde att jag bara kände, ta mig härifrån. Och det är min drömstad på jorden. Alltså min dröm har alltid varit att bo i New York. Så att börja året där var helt magiskt. Och det känns som att jag fick ut det jag behövde från den staden och den tiden där. För att jag i början på det här året kände att jag verkligen började hitta tillbaka till min glöd. Och min nyfikenhet på livet igen. För att sen när jag kom hem tillbaka till Stockholm så var jag tillbaka med mina fantastiska vänner och vi höll en baby shower för Filippa som bestämt sig för att behålla sin älskade Todd. Och någonting som det här året verkligen har fört med sig är att jag har på något sätt fått en helt ny respekt för mina vänner. Och inte att jag inte haft det innan, men det känns som att jag och mina vänner har tillsammans växt så mycket det här året. Vi har gått igenom så mycket tillsammans och jag kan liksom så tydligt se hur vi alla bara har levlat upp var och en på varsina håll. Och det är så fett att se och jag är så stolt över alla mina vänner och liksom att få se vilka de håller på att bli och vilka vi är tillsammans. Det är liksom som att vi alla håller på och kliver in i de olika rollerna av dem vi alltid varit menade att bli. Och det vackraste jag vet är att se vänner som jag älskar så mycket utvecklas i alla sina olika utmaningar och skina så starkt när de gör det. Vi åkte såklart och surfade igen. Vi åkte till El Salvador. Vi åkte tillbaka till Costa Rica och jag har fått se de kanske vackraste sol upp- och nedgångar i hela mitt liv. Och det här året har jag också druckit extrema mängder kaffe. Men jag älskar det. Sen har vi också åkt till London på ännu ett äventyr. Men framför allt så märker jag så tydligt att det här året har jag verkligen börjat landa i mig själv. För att i början av det här året så kom jag liksom ur en ganska jobbig period. Och sen har det blivit så tydligt för mig hur närvarande jag har varit i mitt liv. Och i mina relationer och allting som jag har behövt för att må bra och känna mig grundad. Så det har också gjort att jag liksom vågat ta större beslut. Jag bestämde mig för att säga upp det avtalet som var med de jag hade A-design med. För att våga satsa på det helt själv. Och det är för mig extremt stort och läskigt. Men känns nu så här i efterhand som det enda rätta. Alltså det känns så självklart. Men att ta det beslutet är ett monsterkliv. Men jag liksom, i takt med att
har mått bättre, varit så hungrig på att bara lära mig det här året. Jag vill liksom ta mig an utmaningar som kommer att ge växtverk, men som får mig att växa och lära mig extremt mycket på vägen. Jag har svårt att förklara känslan bättre än så här, men när man inte mår så bra i själen och livet känns väldigt tungt och mörkt, så är det liksom som att hjärnan är suddig. Det är som att det är svårt att greppa en ordentlig tanke och fokuset hamnar istället bara på att överleva. Men nu när det äntligen känns lättare att andas igen och jag har varit så tacksam för att min hjärna funkar som den tidigare gjort, så jag har varit så hungrig på att lära mig. Och det här året har jag blivit så tacksam för min fysiska och psykiska hälsa. Och jag har velat ta mig an utmaningar där jag verkligen får använda hela min kropps fulla potential. Och det har typ blivit en besatthet för mig. Så jag började springa. Och sen kunde jag springa konstant i över 2 timmar. Och jag pratade framför folk igen, även om det är min största rädsla. Och jag började tro på att bygga i design från grunden, trots att jag fortfarande inte vet hur man gör allting. Men jag lär mig varje dag och jag är så tacksam för att vara frisk, för att ta in allting. Sen blev det vår och jag tackade ja till en skidresa till Alperna. Där jag inte bara fick lära mig att dansa nykter till technomusik i flera timmar och tycka om det. Men jag lärde också känna en av de som kom att bli en av mina närmsta det här året. Vi är i backen och det är strålande sol. Vad är det här för liv? Jag har liksom ett underställ och en t-shirt och en jacka. Och du svettas. Och jag svettas så mycket, det är så varmt. Alltså jag är så pirrig, jag kan knappt prata ordentligt. Och någonstans här, där relationen till mig själv och relationen till alla mina nära kändes tryggt. Det här året har vänskaper känts självklara på något sätt. Det har tagit några år att navigera vänskapsrelationer och det är absolut inte alltid lätt. Men de som är och kommer in i mitt liv känns så fyllda med kärlek och förståelse att jag blir helt trygg av att prata om det. Det var då jag plötsligt blev öppen för fjärilar i magen. Och jag minns våren när jag tänker tillbaka på den som en tid där det bara... Alltså jag hade så mycket fjärilar i magen och jag var så taggad på livet. Och det känns så här, det brukar vara så på våren. Men för mig var det var liksom länge sedan jag kände så. Och det var tack vare att jag kände den genuina kärleken för mig själv. Så att jag var liksom öppen för den kärleken från andra. Och där kom hon. Beviset på att du bara är redo för den kärlek som du ger dig själv. Det känns som det här året har varit så mycket pirr. Alltså så mycket pirr. Och jag har varit så kär. Jag är så kär. Ivy kom till jorden och jag höll på att tappa det. Eller jag håller fortfarande på att tappa det. För att jag älskar henne så mycket. Alltså vi har liksom Todd och vi har Ivy det här året. Och vi har, min kusin har fått barn. Världens sötaste lillunge. Alltså det är så många barn det här året att jag får panik när jag tänker på det. Alltså det är så mycket kärlek, alltså jag spricker. Men en av sakerna som också hände det här året var ju att jag och Ivys mamma startade podd. Alltså vi visste inte hur perfekt timing det här var när vi startade. Men det känns som efter att vi spelade in första avsnittet så har bara livet hänt. Och alltså det är så kul att lyssna tillbaka på för att det är mycket som har hänt det här året. Jag åkte till Prag för att överraska min brors blivande fru med möhippa. Och alltså den resan, alltså what happens in Prag stays in Prag.
Och på den resan så avslöjar hon att hon var och är gravid med min blivande brorson. Det är väldigt tidigt, men jag är gravid. Alltså livet blir bara bättre. Det är verkligen så. Och några månader senare så gifte de sig i Köpenhamn och jag fick äran tillsammans med min bror och hennes lilla syster att vara toastmaster. Och det var kanske mitt livs viktigaste uppgift. Så kändes det i alla fall. Och det var så nervöst och det var så emotionellt och fint och kul och alla känslor på samma gång. Alltså det var sån urladdning. Men jag är så stolt och glad över hur fint det bröllopet blev. Och hur kul vi hade. Och att se min storebror gifta sig med sin fru Amalia var något av de finaste ögonblicken i hela mitt liv. Och jag har rest och jag har dansat och jag har festat och jag har skrattat och jag har firat livet det här året. Och det känns som att hela sommaren blev en dröm. Alltså jag kan inte hjälpa att le när jag tänker på det. Jag var nykär och allt kändes vackert. Och jag bjöd med människor jag älskar till Kroatien för att segla tillsammans på en båt i en vecka. Alltså vi badade och vi skrattade och vi sjöng och vi hade livets resa. Och hösten kom och jag åkte på mitt livsresa på ännu en båt. Men denna gång mitt ute bland delfinerna i Maldiverna. Alltså jag kan fortfarande inte fatta att jag har gjort den här resan. Det är en sån bucket list grej. Hela mitt liv känns som en film. Och väl hemma i Stockholm igen så signar jag mitt alldeles egna kontor. Och det är så stort. Alltså det är fortfarande så stort. Och i början på nästa år så kommer den vara färdigrenoverad och inflyttningsklar. Och jag är så taggad att jag vet inte vad jag ska ta mig till. Men resten av hösten så djupdök jag ner i e-design och allt vad det ska bli. Jag anställde min första anställda i e-design. Och nu jobbar jag tillsammans med Emilia som ska hjälpa mig designa och ta fram det som ni ska få ta del av i början på nästa år. Jag är så taggad på det här nya året och det känns som 2024 kommer bli ikoniskt. Det känns som jag är på en sån bra plats för att ta mig an ännu ett år. Men jag är så taggad. Men hörni, gott nytt år och tack för ett magiskt 2023. Jag älskar mjöläpplen!